Om du jobbar på en dator med liten skärm eller kanske en mobiltelefon så kan det ibland verka som om menyer är borta. Om det gäller Canva så är det här inget problem. Canvas använder det som heter responsiv webbdesign och det betyder att den plockar aldrig bort saker, den bara flyttar dem dit där de får bättre plats. I det här fallet letar jag efter en meny som borde ligga här till höger, men där får den inte plats och då har Canvas helt enkelt lagt den längst ner på sidan istället. På datorn finns det också ett sätt till att lösa det här och det är att tillfälligt zooma ut sidan. I så fall håller du nere Ctrl-tangenten på din dator och så trycker du en eller två gånger på minustecknet. Och nu när sidan zoomades ut så får menyerna plats där de borde vara. När du är färdig med det som du behövde göra i menyn kan du hålla nere Ctrl igen och klicka på 0. Det betyder att du vill återgå till ditt vanliga zoomläge.